Inte bara att vi missuppfattade. Folk vill inte förstå oss, känns det som. Folk vill inte förstå våran konst. Och delvis tråkigt, men en människa blundar inte vill se, du kan ta upp med dens ögon. Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogis. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi vill fortsätta med att säga att vi är tacksamma över att ni subscriber, delar, men framförallt tipsar era nära och kära om våran fantastiska kanal. Som sagt, ni är en del av våran livlina. En kille som är livfull och som är väldigt, väldigt utåtriktad och som har blivit känd för en PR-kupp på Mix Megapol. Och som även är känd för låten Aktiverad. Det var den han slog igenom med här om månaden. Det är faktiskt Alawi. Och vi har honom här. What's up? Hos Dialogis. Välkommen. Kul att vara här, ja. Hur är läget? Det är bara bra. Alltså jag har ju bara pratat med dig lite grann på sociala medier. Jag tror jag sprungit förbi dig på någon spelning. Så jag har sett att du är ganska glad. Så jag var väldigt förberedd på att du skulle komma med väldigt bra energi till avsnittet. 100, alltid. Hur mår du? Jag mår jättebra. Det är en ära att få vara här. Jättekul att få vara här. Det har gått undan. Det har gått snabbt. Ja, för snabbt nästan. För snabbt? Ja. Berätta, hur tänker du? Alltså, du har lite tid att stanna och tänka på vart du har kommit eller vad du vill göra och sånt där. Jag sa ju att du blev, alltså du slog igenom med den här Aktiverad. Ja. Och sådär. Men du har ändå hållit på jättelänge. Jag såg ett TikTok-inlägg häromdagen och sen så har jag läst någonstans, jag vet inte var, att du har hållit på med rapmusik hela ditt liv. Hela mitt liv. Hur gammal är du? Jag fyller 19 nu i maj. Så att i 19 år har du hållit på med musik. Ja. Du har inte gjort någonting annat. Nej, jag har aldrig... Ingenting annat har intresserat mig på det sättet. Jag har varit jag är en smart kille. Mm. Så skola har också varit sådär en grej jag har. Tänkte, vet vad, om allting skiter sig, det startar bara någon tandklinik eller någonting. Mm. Drifta hjärnet. Okej. Det är en bra grej med tandklinik. Vem är du? Jag heter Alawi. Jag är fyller 19 nu i maj. Jag är en ung rappare från Rågsved. Artist. Allt jag gör på fritiden är skriva musik, spela in musik. Allt som har musik att göra. Jag pluggar mycket musik också. Pluggar musik? På vilket sätt? Jag studerar musik för att allt man måste plugga på, jag tycker. Alltså, och inte plugga på och nörda sig, utan plugga och förstå att det finns olika aspekter i musiken. Och det är fett viktigt att kunna låsa alla aspekter. Alltså det musikaliska, vi har marketing. Du tog upp PR-kuppen. Berätta lite om din uppväxt. Hur var du i skolan? Alla i skolan ville ha A. Ja, jag ville ha M's. Ville ha M's? M's. M. Okej. Ni vet vad de säger. Tiden går fort när man har kul, Alawi. Så tack så jättemycket för att du kom hit. Kul, och jag ser fram emot att se vad du har att bjuda på framöver. Där går han. Alltså, allt det där är en del av saker jag läst i böcker eller jag har sett artister göra utomlands och bara tagit från saker som de gör som är enkelt som jag kan göra här i Sverige. Kan man säga att du har någonstans legat och marinerat allt det här hur det ska bli? Hade du till exempel när det gäller den här PR-kuppen, hade du kommit, var det du som kom med förslaget? Hade du den? Allt jag kom på. Allting. Allt. Blev det den genomkraftgrejen som du ville att det skulle bli? Hur blev det? Det blev exakt som jag ville att det skulle bli. Det var det som var perfekt. Det var att det var en sån här grej. Det var så här, varför ska en radioprofil och en rappare som nyss kommit ut börja bifa och vara sådär mitt under en livesändning? Så det var lite roligt. Skådespeleri då? Jag tänker med Gryf och Kjell. Ja. Hade ni många tagningar? Eller var Det var inte så många tagningar. Alltså... Hon var bra på att skådespela. Jag har alltid velat skådespela också. Ja. Så det var så här, vet du vad? Alltså, jag har det här till oss. Och sen så, hon grejade det, jag grejade det. Klickade bara. Hon var skitbra på det hon gjorde. Okej. Okay. Vem är du då? Hur skulle du beskriva dig själv? Jag tänker mycket. Jag gillar att tänka mycket.
Jag hade sagt att jag är en människa som tänker väldigt mycket. Mm. Försöker ha en framförhållning som ingen har. Jag ska kunna ha planerat ut mitt släpp och vad jag ska göra inför mitt släpp. Redan innan jag vet vad släppet är. Mm. Alltså om det är så pass. Jag skulle beskriva mig själv som en människa som tänker väldigt, väldigt mycket. Mm. Och försöker ha en bra framförhållning. Mm. För jag tror också det är så man kommer längst. Mm. Och det har varit ganska svårt nu på senaste tiden. För man har som en label på sig. Mm. Alltså man är en TikTok-rappare. Mm. Men jag tar det på mig. Alltså jag har hållit på med musik. Jag har hållit på med musik innan TikTok var en grej. Men att vara en TikTok-rappare, det är ju både bra och dåligt, eller hur? Jag tycker det är keft. Vad är det som är keft för jag dig då? Jag digger till TikTok-musik. Jag digger till hela den här mainstream-ruschen. Men grejen med TikTok-musik, det är att man gör någonting som är clashy. Alltså som folk fångar som upp. Sitter, exakt. Som sitter. Ja, och det var det jag såg med Aktiverad. Alltså jag och min manager, Aktiverad gjordes hemma hos min manager i hans sovrum med ett YouTube-beat. Okay, ja. Han mixade och mastrade den. Eller nej, han mastrade den, ursäkta. Mm. Och mixade vocals. Och sen så skickade vi ut den. Men det var en hel process på hur vi skulle göra rollouten. Hur vi skulle introducera den till TikTok. Mm. Vad vi skulle göra efter att den introducerades till TikTok. Hur vi skulle hypa datumet. Hur vi skulle göra efter att låten släpptes för att fortsätta få ett momentum. Mm, mm. Hur vi ska få ett momentum utomlands. Mm. Och jag skulle säga att vi lyckades, alltså till vår bästa förmåga. Men 100% hade jag kunnat bli bättre. Jag letar fortfarande efter min stora hit. Jag tycker inte aktiverade min stora hit. Det var den låten jag sparkade in dörren med typ. Okej, okay. Du och din manager eller ditt team, hur många är ni där? Och jag har ett team, jag har väldigt många i mitt team. Jag har mitt skivbolag, Asylum. Där har jag en projektledare, jag har en A&R. Som jag jobbar med väldigt nära. Dela idéer, vi brainstormar tillsammans. Och allt det där. Och sen har jag min manager. Mm. Som jag är närmast med. Och det är han oftast som jag kommer på idéer med. Vi kollar hur vi ska utföra dem. Mm. Vad för resurser vi behöver. Och sen därifrån gör vi vår grej. Okej. Okay. Du har någonstans, precis som jag sa tidigare, sagt att så länge du har levt har du velat bli rapper och sådär. Har du någonstans på vägen haft någon annan tanke? Du sa... Fotbollsspelare. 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 Hur duktig du fotboll? Ja, jag jävla bollar alltså. Så jag ville bli fotbollsspelare, men sen jag var sådär... Det träningen låg långt bort. Mm. Orten kallade. Mm. Så man var hellre i Rågsved bara, tuggade med grabbarna. Berätta om Rågsved. Uff, Rågsved, det är mitt hem. Det är där jag hör hemma. Det är allt för mig, Rågsved. Alla grabbar där. Alltså, det är en familj, fattar du? Att, du vet, man kommer ner till centrum varje dag. Med alla känner igen dig, du känner igen alla butiksägarna, människorna, folk som går förbi dig, de hälsar. Mm. Så det är verkligen, alltså, det är som att man är hemma överallt i Rågsved. Mm. Rågsved för mig, det är... I princip allt. Hur var Rågsved under tiden du växte upp och sådär? Alltså det är en stor del av min uppfostran, Rågsved. Sättet vi tänker, sättet vi gör saker. Allt har en liten Rågsved-nisch i sig. Mm. Jag brukar säga att vi har saker i kranvattnet. Okay. För det är inte bara jag. Vi har Dizzy, vi har Naud, vi har Josie. Vi har jättefeta människor från Rågsved. Så, jag vet inte, jag hade sagt att Rågsved, det är mycket för mig. Det betyder väldigt mycket. Det kommer betyda mycket hela min karriär. Hur skulle dina föräldrar beskriva din uppväxt så här? Om de skulle hamna på trepartssamtalen, så hur skulle de beskriva att du var i din uppväxt? Jag hade sagt att han är stökig. Han är stökig, men han är smart. Okej. Okay. De hade sagt. Kanske stökar, men jag städar alltid efter mig. Okay. Det är det viktigaste. Ah. För mig, det har bara, alltid det har bara handlat om att vara ett par steg framför alla andra. Mm. För om jag inte är det, då känner jag mig typ så här, efterbliven. På ett sätt sådär, bara efter, fattar du? Och jag gillar inte att ligga efter. För mig, det handlar bara om framåt. Och det är också det. Jag pratade faktiskt med min närmaste vän om det här om dagen.
Han sa till mig, han bara, du måste sakta ner och bara kolla vart du har kommit. Mm. För att för mig, du vet, jag har inte kommit så långt. Eller så långt som jag vill komma. Mm. För mig, jag har bara haft min breakout-låt. Och jag har försökt pusha sedan dess. Men som sagt, alltså, det finns hinder. Men det handlar bara om att tänka ut en lösning hela tiden. Vad finns det för hinder då? Alltså det mesta är väl typ så här. Det är svårt att få respons till exempel på TikTok. På TikTok, jag blowade upp på TikTok. Mm. Och i början det var mycket så här, fet. Och sen det var typ, nu det bränner. Och sen så låten taggade utomlands. Och då det var, svensk rap tar över. Mm. Sen så dog den hypen lite utomlands. Och då var det så här, det är en one hit wonder. Och då tänkte jag skulle bolla på den här one hit wonder grejen. Och bara släppa alltså, lite så här, halvdan TikTok kefrit. Mm. Och det nappade. Alla skrev One Hit Wonder, One Hit Wonder. Sen gjorde jag PR-grejt av det. Vilket var hela planen. Yeah. Och sen så backfirade det lite. Alltså det var så här, nu vad fan jag släpper. Folk kom bara, det här är skit, det här är One Hit Wonder. Mm. Och då har folk redan, alltså undermedvetet. Alltså de har redan åsikt. Och det är så det brukar vara på TikTok. Det är väldigt, alltså kort tid att få engagement. Mm. Ja. Så det handlar om att klämma in något catchigt på typ 10 sekunder. Och jag diggar inte det så mycket. Jag vill hellre att du vet, min musikaliska grej är jag. Alltså att jag släpper saker jag tycker om. Och som jag fått respons av mina grabbar. Så det här är fett. Mm. Och då jag kommer släppa. Men hur, så här, jag blir så jätteintresserad att höra. För jag hör ju att du är jätte skapande och kreativ. Mm. Man hör ju det på sätt du pratar, du liksom bara släpper ord och sådär. När du skapar din musik, hur gör du då? Berätta, så här, när du skapar, en gjorde ni där i sovrummet, men dina låtar, hur liksom, alltså, skapar du en låt? Oftast det brukar vara, jag räcker innan, jag går in i studion, jag är lugn, jag är samsad. Sen har jag ett beat. Sen om beatet inte är min grej då, jag ska bara nästa tills jag hittar ett beat som, okay, som talar till mig. Sen efter det ställer jag mig bara bakom micken. Sen jag kör några tagningar. Lite så här, hur jag vill flowa. Så jag kanske skriver på det. Eller så ibland så sitter, alltså ibland är beatet så bra. Så att texten bara sitter. Helt plötsligt jag har ett tema jag går efter. Ett rimschema som sitter, ett väldigt simpelt. Det var som ett exempel, aktiverad en sån låt. Min nästkommande låt kommer också vara så att det, man märker att det är organiskt. Det är ingenting som är så här, påtvingat. Tillgjort. Ja, exakt. Märker det bara jag har haft kul i studion, jag har haft Chebebsen inne, vi har gjort kaos. Finns det några låtar som du har som i den tiden du gjorde dem så var det så här, wow. Och sen nu har de bara försvunnit, fadat iväg och inte känns aktuella att släppa. Men ändå så har du dem nära hjärtat. Alltså sen aktiverad. Ja. Så en månad efter aktiverad jag började sätta mig i studion. Ja. Och då det var, jag gjorde ungefär 10 låtar i veckan. I veckan? Ja. Så du har en hel del? Jag har jättemycket. Ja. Och hur mycket av dem, ska vi säga hur många har du? Du kanske du har 60? Nu har jag runt 90-100. Ja. Låtar som är färdiga. Men alltså, jag känner inte att de flesta är släpp. För att jag vill vara väldigt picky med det jag släpper. Mm. Om jag släpper någonting, då vill jag vara nöjd med det. Jag vill att de som lyssnar också är nöjda med det. För du vet, det här är en sån här bransch där allt vi gör, det handlar om hur konsumenten tar det. Mm. Och hur publiken tar din musik. Så alltså, det mesta handlar mer om att försöka få till någonting som tilltalar andra. Och du vet, det är svårt att breaka med en låt som är catchy och mainstream. Mm. Och sen försöka göra det här ghetto som jag alltid har gjort. För alltså, sen tidigt innan aktiverad, allt jag släppte på Instagram, det var typ så här drill-låtar. Alltså, ibland jag djupar mig oftast på Insta, att jag lägger ut något djupt där jag spottar ut. Och visa min penna. Mm. Så det är en sån grej. Men jag försöker twista på det så bra som möjligt. Jag försöker ha en balans. Men kan man inte göra, kan man inte vara både och då? Jo, var det kan man. Och liksom, ja, det är det jag ska försöka göra med min nästa låt. Att det är en catchy grej och jag vill göra en stor grej runt den.
runt hela projektet. För vi har jättemånga exempel. Liksom som Haval, alltså Yasin, vi har Drelo, alltså vi har många rappare som liksom gör en catchy men ändå behåller sin ground. Exakt, och det är mer det jag kommer försöka göra, alltså lite framöver, att alltså inte göra någonting som säljer bara, utan jag ska göra det som tilltalar mig, tilltalar grabbarna, tilltalar orten, tilltalar alla förortsbarn runt omkring. Det är enkelt alltså, egentligen. Vi alla lever samma barndom. Mm. Alltså, oavsett vilken ort du kommer ifrån och sånt där. Vi alla har samma bakgrund i princip. På tal om grabbarna. Rågsved levererar ju. Du var inne på det lite grann. Rizzi. Ja. Wow. Hur går det för grabbarna på hästskolan? Det går bra. Det går bra. Alla kämpar. Hur många studier har ni där? Vi har inte en enda studio där. Ja, inte? Hade ni inte en studio? Vi hade en studio som Amethyst gjorde. Jag var väldigt aktiv i den. Ja. Och nu har hon breddat projektet som heter Creative Juice. Och nu har hon den i Globen istället. Okej, så de flesta åker till Globen då menar du? Nej, de andra de gör andra, alltså, olika studios. Runt om i Stockholm. Exakt. För mig till exempel, jag hoppar in oftast i sessions med producenter som jag gillar. Ja. Jag gillar inte att hoppa in med artister så mycket. Jag fattar. För att jag tycker att en bra producent kan göra en keff text till en bra låt. Alltså ett bra beat kan göra en dålig text till en bra låt. Ja, jag fattar. Men en bra text kan ändå göra ett dåligt beat till en bra låt. Och när man förstår och accepterar det, då vet man hur man tar tillväga. Är det svårt att acceptera? För det är väldigt svårt att acceptera. För det som artist, du har ett ego hela tiden. Och oftast vet ditt ego kan inte säga till dig, ja det här är keft, eller det här är dåligt, eller det här är eller det här är så. Tills du sitter med en producent som faktiskt är bra kritiker, som säger till dig, vet du vad, nej det här sitter inte, testa det här soundet. Eller ändra det här, eller ändra eller ändra så. Då man lär sig, det är en process. Så för mig det är det viktigaste, sitta med bra producenter, för då utvecklas jag som artist. Jag får en annan studio vana. Jag lär mig bara helt enkelt. Tog sig för den. Förebilder, inspiration, vilka har du haft i ditt liv? Alltså för det mesta det har varit alltså Drake, Central C. Men det är för att jag också tänker väldigt mycket på marketing när jag tänker artist. Jag tänker på vilka som har gjort marketing på bästa sätt. Och vilka som har fått det att gå bra. Till exempel Central C, han hade en kampanj för sitt album eller EP Wild West. Och då hade han ett PR-team som bara var kvinnor. Sjukt. Och de gjorde ett suveränt jobb. Jag såg Drake gjorde med Herloss en sån här fake intervju. Exakt som jag gjorde med Griffsen. Just det. Så det handlar bara mer om att göra det. Om någonting funkar, if it ain't broke, don't fix it. Fattar du? Gör bara som de andra gör. Skala ner det. Vi har ändå, det är ett litet land. Vi har ändå så liten publik. Men många konsumenter ändå? Väldigt många konsumenter. Och det är det man måste fokusera på. Hur man ska sticka ut, hur man ska vara där i folks ansikten. Utan att vara bedrövlig. Utan att vara bedrövlig. Och det är ju en balansgång. Och då kommer vi tillbaka till det här att antingen man är klatschig eller att man kan liksom blanda och vara klatschig. Men ändå ha sin gata ground. Exakt. Du var inne på det lite grann, men vad är det som får dig att sticka ut? Vad får dig att sticka ut från alla andra? Jag tror att det som får mig att sticka ut är ett, musiken. Två, sättet jag släpper. Jag släpper inte en låt och bara säger att det här är ett släpp, pushar den. Du kommer alltid ha någon gimmick. Jag har alltid någonting. Jag har alltid någonting som tillför och du vet, jag vill engagera lyssnare mer, fattar du? Jag vill att lyssnare är en del av mitt artisteri. Att folk som lyssnar på mig, du vet, de kan säga till mig, vet du vad? Det här, det kanske inte var din grej, fattar du? Eller något sånt där. Det, nu, på senaste tiden, jag har bara fått så här, det här är keft, det här är keft. Men jag vet inte vad som är keft. Alltså, så det är svårt att ta till sig den kritiken. Alltså, så fort man ger mig bra kritik som jag tänker, vet du vad, det här är bra. Alltså det här är bra kritik. Jag kritiserar mig själv väldigt mycket.
när jag är i studion, när jag gör PR-grejer, när jag släpper någonting. Mm. Det är alltid så här, ja, det här gillade jag inte, eller det här är sidor. Så men kanske, kan du fastna i den kritiken mot dig själv, ja, så att det gör att du inte kommer vidare? Ja. I december senast hade jag en sån här dipp. Okej. Okay. Ja, det var en dipp alltså? Ja, där bara var så här, jag kritiserade mig själv så pass mycket så att jag tyckte att det var så här, fuck och gå in i studion. Jag ska bara chilla, hitta soundet. Men jag hittade ingenting, det slutade med att jag var i centrum varje dag, hela tiden. Så det gynnade inte mig så mycket. Sen hoppade jag in i studion igen. Gatan då? Uff. Gatan. Alltså det är en balans man måste ha. Mm. Det är alltid en balans man måste ha. Alltså någon gång jag hade en musikvideoinspelning, så dök det upp en rush mitt i inspelningen. Så jag var tvungen att djup. Alltså det var bara så, jag var tvungen att djup. Mm. Och det skivbolaget är kanske så här lite, ah men nej, det är dåligt, dålig publicitet, sponsorer, så och så. Men det, jag är inte, som sagt, jag har aldrig varit så pass stökig så att det syns. Mm. Jag har bara gjort min grej, det. Alltså, och det är inte på grund av att, det, man tycker det är coolt eller man, alltså det är någonting man växer upp i. Släktingar, vänner, man ser alla ta sin väg, man ser alla göra pengar. Så det blir en väldigt enkel väg att ta. För då ditt jobb är basically 5 minuter ifrån ditt hem. Och alltså, så länge det är inga våldsamheter och sånt där, för mig är allting okej. Okay. Men så här, även om man kanske inte är så mycket inblandad i saker och sådär, så händer ju saker hela runt omkring tiden. Hela tiden. Har den påverkat dig, alltså fått dig bort från ditt fokus som artist eller som musiker? Nej. Jag har alltid velat bli det här. Alltså, jag har alltid jagat det här mer än vad jag jagat all gata-grej eller allt som har med gatan att göra. Det har inte varit så, du vet, alltså just gatan har inte varit så tillkallande till mig. Jag har alltid känt att, du vet, alla som hoppar in i gatan på ett eller annat sätt, det finns ett slut. Ja. Fattar du vad jag menar? Och ofta slutet är inte nice. Du vet. Vi lever inte i en fantasivärld. Mm. Ofta slutet är du torskar, du sitter eller du gör något keft. Du blir botad eller du dör. Alltså det är alltid något keft som händer i slutet. Så för mig det har alltid bara varit att ducka slutet. Och bara... Du är 19. Ja. Du pratar som en mycket äldre person än 19. Har du någonstans... Alltså du har bra ordförråd, du tänker bra, saker du säger. Man skulle kunna blunda så tror man inte att du är 19 år man pratar med. Så det är en bra props I'm giving you. Tack snälla. Har du varit... Din uppfostran som barn, mamma, pappa, hur... Jag är äldst. Du är äldst? Ja. Så jag är äldst. Hur många är ni? Vi är tre stycken barn. 2 små bröder har jag. Ja. Så jag är äldst. Jag tror det har varit en stor del av att, du vet, man växer upp snabbt. Alla jag har vuxit upp med har varit äldre än mig. Och till och med grabbarna från orten i min ålder, de verkar inte vara folk i min ålder. Folk som är mycket äldre. Och det är bara på grund av, alltså, sättet vi har växt upp helt enkelt. Att det har varit så här. Jag hade inte sagt direkt så här, tufft. Vi har lärt oss att leva i det. Men det har varit lite mer att, vet, man får anpassa sig. Man får växa upp lite snabbare än alla andra. Och särskilt när man är äldst. Alltså jag har varit en del uppfostrad till mina bröder, med mina föräldrar. Mm. Så det har varit, alltså, uppfostran, det är en del av allt. Så jag har fått mycket ansvar under hela min uppfostran och fått större ansvar för varje dag som går. Mm. Och typ, alltså, helt till slut, du vet, man blir, du är 15 och vuxen, fattar du? För att du har växt upp med vuxna, du har fått vuxna ansvarigheter. Så det är en stor del av uppfostran och växa upp och sånt. Men jag tror också att vara äldst och att bo i orten gör att du växer mycket, mycket snabbare. Och det hamnar i vissa situationer där du är tvungen att vara vuxen. Väldigt, väldigt, väldigt tidigt. Mm. Så man lär sig av sina situationer och det jag är, som sagt, väldigt självkritisk. Så till och med när jag gör någonting i C eller någonting, eller
vad som en, alltså vad som helst. Det kan vara så här, jag tänker, vad hade jag kunnat göra bättre? Hur hade jag kunnat göra det smidigare? Bara försök, alltså jag har alltid försökt göra saker på det smidigaste sättet. Så det har varit en sån grej, helt enkelt. Och den svenska rapmusiken då? Den har följt med dig hela, hela vägen och sådär. Och hur tänker du att du ser på den svenska rapscenen nu då? Alltså, förut, måste jag förändras förut, ja, förut när jag var yngre, då jag lyssnade till mycket på Kärleksattack på svensk pop. Då det var mycket sånt. Det var så jag upptäckte till exempel Danny M när jag var yngre, Labyrint. Det var ju de man växte upp med. Yasin. Alltså man växte upp med väldigt, väldigt mycket musik runt omkring. Särskilt i Rågsved. I Rågsved vi har haft våra egna musiker hela tiden. Vi har pumpat varandra. Så du vet, man har alltid haft musik i omloppet, så det har alltid varit någonting. Men musikscenen har alltså ändrats, och jag vet inte om jag hade sagt att det har ändrats positivt senaste tiden. Det känns inte så genuint, alltså just musikbranschen, det känns inte så genuint. Inte som förut. Förut, du vet, vi lyssnare, det var en helt annan approach. Alltså, nu det känns lite som att det som smäller i UK, USA. Jag lyssnar knappt på svensk hiphop. För jag tycker det är ganska tråkigt. Så om man ska så här, om du skulle förklara svensk hiphop för någon eller visa, vad skulle vara det definitiva för dig så här, som skulle så här, det här är svensk hiphop. Om du vill säga att du var i Thailand. Och så här, det här är svensk hiphop. Jag hade sagt om svensk hiphop. Jag hade sagt om kan bli stort. Svensk hiphop kan bli stort, alltså det kan bli en succé i hela Europa, svensk hiphop. Och samtidigt... Vilken låt har du satt på som definierar svensk hiphop? Trakten min. Okej, okay. Ja. Trakten min. Alltså om man ska definiera svensk hiphop, jag tror Trakten min är en perfekt låt att definiera svensk hiphop. Men förutom den, yani, då det hade varit kanske Labyrint, Broder del 2. Två väldigt olika låtar. Ja. Men det är, alltså det är så jag har växt upp. Det är så jag har växt upp. Man lyssnar på något superghetto, sen lyssnar man på någonting som snackar om utanförskapet. Sen alltså det är bara för att det ordet, det finns så mycket perspektiv. Och inte bara att vi missuppfattar det. Folk vill inte förstå oss, känns det som. Folk vill inte förstå våran konst. Och delvis tråkigt. Men om en människa blundar och inte vill se, du kan inte öppna dens ögon. Sant. Var har du hört det någonstans? Jag vet inte, så alla. Någon muslim någonstans har sagt det. Jobbig fråga nu för en rappare. Vem är bäst i Sverige? I Sverige just nu? Förutom du. Jag hade ändå inte sagt jag tror. Nej. Bäst i Sverige just nu? Yasin släppte en sjuk platta. Yasin släppte en galen platta. Bäst i Sverige just nu. Fan vad svårt. Jag hade sagt Yasin faktiskt. På vilket sätt, vad är det som definierar honom? Eller Dizzy. Dizzy, okej. Okay. Men det är också för att jag har Dizzy som släppte. Så det... De har två helt olika stilar. Ja. Dizzy är ju väldigt... Men grejen är Dizzy har det här Dirty South. Fattar, han har det där som är smutsigt, som är... Men samtidigt är fett nice att lyssna på. Yasin har det här konstnärliga, där han pratar ut, och inte bara det. Han vågar göra till exempel Jersey Club. Alltså sådana där grejer, vet, när man introducerar sånt till den svenska publiken. De kan bara ta det på två sätt. Antingen de tycker det är riksvett, eller de blir förvirrade och börjar hata. Men är inte det svensk publik? Jo. I ett nötskal. Jo, det är exakt svensk publik i ett nötskal. Det är så. Det är verkligen så. Shit. Ja, det är så. Det är sjukt. Dödsskjutningarna påverkar ju ändå jättemycket i samhället och sådär. Gangsterrappen påverkar också mycket i samhället. Gangsterrappen och dödsskjutningarna binder man tyvärr samman. Hur ser du på den grejen? Alltså, egentligen det är Hur många dödsskjutningar skyller man på GTA? Eller hur många dödsskjutningar skyller man på Call of Duty? Fattar du? Alltså det är en sån aura.
Jag vet inte, det är alltså, gangsterrappen det. Allt jag får höra som är gangsterrap, det är saker som jag ser, fattar du? Även fast det är inte folk från min ort som rappar. Mm. Alltså, jag vet inte, det jag hade sagt personligen, det är fett dumt. Och ta fel på verkligheten och det konstnärliga. Det folk lyssnar på, det är det ett vi ser, två vi känner. Mm. Fattar du? Så som artist, vi alltså artister delar med sig. Och det är det som är vår grej. Vi delar med oss av allt, av det vi ser, av det vi känner. Och vi lägger det på en låt och släpper det. Och det är det som folk, eller media oftast tar fel. Och det är alltid gammaldags media. Det är alltid någon tidning eller någonting som kommer på den här skitsnack. Du känner med att det är ett skjutning att ha med rap att göra. Ja, men för att om vi spinner vidare, och det här har jag pratat jättemånga gånger och frågat många olika personer, allt från rappare till politiker. Anser du att det är rätt eller fel att man inte vill prisa de här gangsterrapparna för sin konst? Alltså, vet inte. Det är mer sådär, vad betyder deras priser? Mm. Alltså, det är mer en sån fråga jag hade sagt. Alltså, visst det är fel, såklart. Vilket då? Alltså, det är fel, till exempel. Vi har kanske någon som på pop-pursen som snackar om heartbreak eller, fattar du? Alltså, vi har kvinnliga rappare som rappar om att twerka, om att göra si, om att göra så. Fattar du vad jag menar? Mm. Man kanske inte kan jämföra det med en låt som nu en stark favorit i Sverige har varit Sticky på sistone. Och det, hans låtar, det är mycket sådär, mycket ghetto. Mycket, ja. Mycket vapen, mycket sim, mycket så. Men det är så det är gjort det. Alltså, det är så här, det går inte att göra något fint av det. Alltså, hur, på vilket bästa möjliga sätt kan vi som ser det här ifrån det första hand alltså, förklara det här på bästa sätt till folk? Hur skulle du förklara det då? Alltså, jag hade sagt det är en gemenskap. Alltså, om en ort går i krig, det är gemenskap. Om en ort väcknar, det är gemenskap. Alltså, allting har en gemenskap i sig. Och alltså, visst, det är fett käft. Alltså, det är fett käft. Folk dör och sånt där. Men det är en del av gatan. Mm. Alltså, jag hade inte, det går inte att göra det fint, fattar du? Det går inte att göra det fint. Alltså, det är ett fult spel, redan som det är. Mm. Och att vi återspeglar det som vi ser och det vi känner på en låt, ursäkta. Det behöver inte vara negativt på ett sätt, fattar du? Det är, alltså, vi bjuder in folk till att se hur livet är där vi bor. Och jag vet inte, det har tagits fel väldigt ofta. Jag fattar. Ja, intressant. Och det största motargumentet är så här, ja, men vad menar någon när de säger att de ska skjuta någon på en låt? Det är så, då, det är så folk känner. Folk känner, du vet, alltså... Att de vill skjuta någon? Det är det, fattar du? Alltså, hellre känna det och säga det i en låt än att skjuta någon på riktigt, eller? Mm. Men tänker du så här, det argumentet att när man säger det i en låt och så lyssnar 10, 12, 13-åringar på det här och så får de en skev samhällsbild. Hur många föräldrar håller sina 13-åringar bort från GTA? Alltså, det är så jag tänker också, du vet. Det finns, alltså... Jag vet inte. Det känns bara skumt att man försöker blanda ihop det. Men varför tror du att man försöker skylla det på gangsterrappen då? För de har inget annat att skylla det på. Alltså, för om man ska skylla det på någonting, då ska man skylla det på ett dåligt system. Mm. Och det vill man inte göra? Nej. Och det är lite klisché att skylla på systemet. Det var det Labyrint var mycket inne på. Och skylla på systemet. Och du vet, det är klart de har de har rätt i det de säger. Systemet är käft. Poliser kommer in till centrum varje dag, visiterar folk även om de gör något eller om de inte gör något, om de softar eller inte. Och då det blir också, du vet, det blir dragen över en kam. Mm. Och jag vet inte, alltså redan som ung, du får en skev syn, ursäkta, på samhället. Så jag tror det är lite mer av en sån grej också, att det handlar lite mer om vad systemet gör. Våra fritidsgårdar är stängda till exempel, fattar du? Vad ska våra 13-åringar göra? Där i Rågsved? Är den stängd? Ja, de har stängt den länge. Den som ligger där uppe i? Ja. Och också även och bullshit. Hagsätra är öppet, tror jag. Ja. Men Rågsved är stängt. Du vet, Rågsved, det var där vi alla skapades. Du vet. Det var vår första studiesession. Alla rappare från Rågsved, det var i Rågsved fritidsgård. Så det var så här...
hur kan man stänga en sån kreativ källa för framtida generationer? Mm. Alltså min lillebror, vart ska han källa? Han är tvungen att vara ute på gatan. Så hellre jag håller min bror inne eller jag tar min lillebrorsa på bio. Eller jag gör någonting som fritidsgården gjorde med oss. Mm. Fritidsgården tog oss på bowling, på bio, höll oss borta från centrum. Du vet, alltså, så du vet, om det enda du ser är folk i centrum som gör pengar. Och pengar är det mest tilltalande i världen. 100%. Så du får en vrickad syn på hur verkligheten är. Mm. Och som 13-åring, jag tror du vaknar upp från den här ghetto-psykosen när det är lite för sent. Faktiskt. Alltså när du är 15 och LVU-ad och sånt där. Men vad var det som räddade dig då? Alltså, ingenting speciellt. Jag tror bara att jag... Det var inte så tilltalande för mig. Jag såg bara... Jag har ju släkt som håller på med mycket. Så du vet, jag har sett också i första hand vad det gör med familjer. När någon dör eller när någon sitter. Och någon kanske sitter och har barn. Alltså du vet, det är svårt. Det är väldigt, väldigt svårt. Så för mig, du vet... Jag är en människa som alltid ser... Eller försöker se vart slutet är. Jag försöker alltid se, yani, vart kommer det här ta mig? Om jag håller på med det här, vart tar det här mig? Mm. Oavsett om det är skola, eller om det är musik, eller om det är si, eller om det är så. Tänk så här, vart ska det här ta mig? Vart kan det här ta mig? Och sen så... Man kanske tar sina chanser, men om oddsen är emot dig, det är ingen vits att ta chansen. Nej, jag fattar. Man måste tänka smart. Det är, alltså... Gatan är inte en lek. Alltså, folk dör. Mm. Fattar du? Och jag vill inte dö. Jag vill inte sitta inne. Jag vill göra pengar. Så då det var så där... Jobbiga förluster då? Har varit med om? Ja. Varit med om ett annat, men... Alltså... Jag vet inte, jag är så framåt människa, du vet. Jag försöker alltid bara blicka framåt. Som någon där, man kan säga... Jag är muslim. Jag ser det på ett muslims sätt. Sen... Det går inte att göra mer åt det. Alltså en död människa kan inte vakna. Nej. Fattar du? Så det går inte att göra så mycket åt det. Man tar förlusten som den är. Man accepterar verkligheten. Man hittar lösningar. Mm. Helt enkelt. Det är så det är. Och... Spilt blod torkar aldrig. Spilt blod kan inte torka. Och det är därför det är en våldsdåd. För att spilt blod torkar inte. Det är alltid någon spilt blod som blir någon annan spilt blod som blir någon annan spilt blod. Så... Alltså det är det mest hemska med hela förortsgrejen. Att spilt blod torkar inte helt enkelt. Men... Det är att man gör bäst utav situationen. Alltså... Jag till exempel, jag känner hellre jag tar... Alltså en deal, en brand partnership med några och kanske hålla mig utanför hela den här gott-grejen. Mm. För du vet, jag har ju massa vänner som håller på med sånt, vet. Mm. Nu jag tjänar mass på pengar, eller jag tjänar mass på musik. Mm. Varför ska jag göra sånt här? Mm. Men... Så ja, det är lite mer vad man väger, vad som väger mest för dig i din våg. För vissa det är gatan, för att gatan är en enkel lösning, det är snabba pengar, du ser processen. Medan musik till exempel, du ser inte processen ett tag, 2 år, du kanske bara chillar, funderar på hur du ska göra nästa grej. Och sen, det är lite längre process, men jag vet inte, det handlar mycket om tålamod. Ja. Har du mycket tålamod? Ja, jag har läst, ja. Jag har väldigt mycket tålamod. Det är också för att jag har lärt mig tålamod. Mm. Jag har läst böcker, jag har fördjupat mig i till exempel stoicism som gör att du lär dig bara att ta universum som... Alltså det går inte att skylla på universum, det. Fattar du? Bara ta den som den är. Det är det. Tid. Alltså allt bra tar tid. Så tid är också perspektiv. Så det handlar mycket om sånt. På tal om tid. Om 5 år, var är du då? Om 5 år förhoppningsvis. Inshallah. Jag är störst. Och det ska vara en stor marginal mellan mig och andra plats. Okej. Okay. Det är det som är planen. Och om det inte är så, då satsar vi på 5 år till. Va? Dröm kollaps. Jag hade sagt... Veronica Maggio. Okej. Okay. Varför vill alla rappare kollaba med Veronica Maggio? Det är sen gammalt. Alltså, jag tycker mest Veronica Maggio för att... Jag pratar med en helt annan målgrupp. Mm. 2,
Jag vill se hur den världen går ihop. Fattar du? Jag fattar. Alltså, så det är en sån grej. Plus Veronica Maggio, det är hiphop. På ett sätt. På något sätt, eller på ett sätt, på ett sätt. På varför? Ett sätt. Det är det jag menar. Bara för att det är bra. Alltså det är bra. Och tror du hon är bra? Ja, jag tycker Veronica Maggio är riktigt, riktigt duktig. Hon är riktigt duktig. Så Veronica Maggio hade varit en drömcollab, jag hade sagt. Vem mer? Så drömcollab, jag hade kanske sagt Central C, Drake. Mm. Det där är drömcollab. Det där är någonting som jag siktar på. Alltså, inom 5 år jag vill ha något med Central C eller med någon stor rappare utanför Sverige som man kan bredda Sverige. Så till exempel, du vet, jag gör en låt med Central C. Jag har fett mycket ögon på mig. Mm. Det kommer en ny ung rappare från Rockset. Jag gör en låt med han. Nu han har ögon på sig. Så jag vill att det går i generationer. Jag vill att alltså all min framgång, jag ska kunna passa det vidare till nästa MC jag tycker om. Fattar du? Det ska vara sån rush. Okej. Okay. Bra snack. Tack. Detsamma, ja. Ja, det är lugnt. Bra frågor. Men du, finns det någonting som du känner att du värderar högt, men som andra inte värderar lika högt? Tid. Ja. Tid, jag tror. Alltså jag värderar tid mer än allt. Tid med när och kära. Tid jag lägger på, i studion. Alltså tid jag lägger på allt. Tid går inte att få tillbaka. Varje sekund som tickar, du kan inte få köpa den tillbaka. Det, jag vet inte hur många sekunder det finns på en dag. 24 timmar. Runt 48 000 sekunder det borde finnas i en dag. Fattar du? Så tänk då, 48 000 kronor ungefär varje dag som du måste spendera varje dag. Och du kan inte plussa på dem. Du får bara dina 48 lax varje dag du måste spendera. Så det är så jag tänker. Jag fattar. Ja, men det är en bra tanke. Ja. Bra tankar. Vad läser du för bok nu? Läser du någon bok? Uff. Nu läser jag bara The Art of War faktiskt. Okej. Okay. Av Sun Tzu. Sun Tzu, ja. Men de bästa böckerna... Uff, nu jag kommer ge Secret Sauce. Jag har aldrig läckt de här böckerna. Ja, Secret Sauce. Alltså några böcker som jag har läst som har hjälpt mig med min musik. Det har varit Algorithms in a Nutshell. Det var så jag lärde mig hur hela TikTok-kursen funkade och hur jag skulle släppa på TikTok. Sen det var också en marketingbok. Vad heter den, ja? Men det var en bok om marketing. Jag har den i mina anteckningar. Om du bara ger mig en sekund. Ingen fara. Intressant bara. Här är den. Contagious. Contagious. Why things catch on. Okej, okay. Well, what kind of things is that? Är det liksom... Det handlar mest, alltså du vet, om marketingstrategier. Där det handlar lite mer om så här, varför saker håller. Varför saker får ett momentum. Mm. Varför saker håller sig, hur man får ut saker på, eller hur man får saker att se ut på ett visst sätt och manipulera det folk ser. Okej. Okay. Laws of Attraction eller? 48 Laws of Power har jag läst. Jag har inte läst Laws of Attraction. Nej, men har du med Laws of Attraction att göra det här Contagious? Jag vet inte, kanske. Det kan komma i marketing. Kanske. Mm. Kanske det är. Men jag har läst 48 Laws of Power. Jag har lyssnat på 48 Laws of Power också. Kollat mycket på föreläsningar av författaren Robert Greene. Mm. Han är stoicist. Så jag har lyssnat mycket på han. Och det hjälper. Du vet. Man lär sig fett mycket. Mm. Det, verkligheten är inte alltid som den ser ut. Mm. Så när man lär sig allt det där och man ser det och man förstår det. Det handlar bara om att förstå. När du förstår det, då kan du göra i princip samma sak. Exakt. Så för mig det handlar lite mer om att jag kanske läser en bok, sen kanske jag lyssnar på den för att förstå den också. Okej, okay. Ja, men det är bra. Ja. Trevligt att ha dig här. Tack så jättemycket. En ära. Att vara här. Innan vi avslutar så ska du få dialogisk loggboken. Och det vet du hur det fungerar. Mm. En tidigare gäst skriver någonting till kommande gäst. Okay. Och kommande gäst får kommentera det. Om det är en fråga, ett citat eller ett påstående. Så får du också skriva någonting till kommande gäst. Och här har du fått från... Mustafa Panshiri, föreläsare, samhällsdebattör, före detta polis. Ja. There you go. Ska bara öppna den. Ja. Där. Hur tror du att gangsterrappen påverkar unga personer i Rågsved jämfört med unga i Östermalm? Mustafa.
Jag tror att gangsterrappen påverkar unga personer i Rågsved på ett annorlunda sätt från folk i Östermalm, på det sättet att de ser allt man rappar om, de ser. Mm. Alltså, om vi rappar om att polisen kommer in i centrum varje dag, då ser du polisen komma in i centrum varje dag. Mm. Och jag tror unga i Östermalm, de får en lite mer av en uppfattning som de bildar själva. Jag tror unga i förorten, Rågsved och alla förorter, när de lyssnar på förortsmusik, de relaterar på ett annat sätt. Det blir en... det blir som att de ser det rapparen pratar om, fattar du? Medan unga i kanske stan eller de som kanske inte har sett orten på samma sätt, du vet, det blir mer att de bildar en uppfattning som de tror hur orten är. Vad media har visat. Eller, alltså, ja, det blir den auran. Så jag tror att gangsterrappen påverkar folk olika på det sättet. Samtidigt, vet, vi förortsbarn kan inte lägga oss i skorna av någon från Östermalm på ett sätt. Alltså, Naud tog mig på bio första gången förra året november typ. Okej. Fattar du? Var det första gången du var på bio? Under dina 18 år i livet? Ja. Wow. Såhär. Jag har vunnit biobiljetter, men jag har bara becknat dem. Hur var det att gå på bio första gången som vuxen människa? Det var skits. Vi kollade på Bullet Train. Det var helt sjukt. Vet. Jag satte mig också längst fram. Jag tänkte att jag ska se hela filmen. Sen dessutom att jag kollade på filmen så där. Jag kunde inte fokusera på texten och filmen. Jag var fokuserad på en sak. Okay. Så det enda jag fick lära mig från den dagen är sitt absolut inte längst fram på bio. Det var det enda. Sen, det var coolt. Det var nice. Sen har jag tagit småbrorsarna på bio lite då och då. Jag tycker det är en cool grej. Jag vet allt som jag inte upplevde när jag var yngre, för att det kanske inte fanns mas eller för att vi hade ett annorlunda tankesätt. Jag vill att mina bröder ska göra allt det där gratis. Vet. Och alla yngre från orten, vet. Om jag får sponsor av någonting, då vill jag kunna, du vet, ge det till alla. Fattar du? Jag vill att, vet, alla yngre i orten ska se, du vet, att, du vet, när du är rappare, det handlar inte bara om att rappa om att skjuta eller rappa om att si eller rappa om så. Mm. Att även om du rappar om någonting, du kan göra det på ett lite mer mainstream sätt. Du är en underhållare i slutet av dagen. Jag är en underhållare, det är mitt yrke. Mm. Mitt jobb handlar mycket om att underhålla. Och då går vi tillbaka till frågan att det blir lite skumt också. För någon från Östermalm ser en underhållare och en artist som... Alltså rappar sanning, rappar om det han pratar om. Mm. Men de får bilda, alltså, de får bilda ett eget perspektiv på vad jag säger. Och då det handlar också om att som artist har jag ansvaret då, till exempel. Om jag har en vision om det jag rappar, jag visar det på musikvideon. Mm. Så det är typ det enda det handlar om. Sen för mig det handlar lite mer om att du vet, jag har inga fans. Jag respekterar inte hela den här fan-culture vi har i Sverige. Utan jag tycker vi har lyssnare och sen de kan engagera sig. Och jag kommer göra allt för att engagera folk i att ett, lyssna på mig. Och det är en chill show nu, sitta av dagen. Vet, jag är gatubarn, jag är exakt som alla andra i förorten. Fattar du? Det är bara att jag har bara valt att rappa sen jag var lite. Just med den här frågan, jag vet inte, ni har besvarat den och hamnat på olika sidospår. Jättebra. Men... jag vet inte, jag känns som rappare, du bär ett ansvar. Eller hur? Du bär ett ansvar. Och det är mycket, du vet, det finns en business-aspekt också i musiken som folk inte tänker på. Mm. När folk rappar om gata och si och så, när folk gör rubriker. Keffa rubriker, det kommer leda till inga brand partnerships eller att skivbolag eller förlag kanske inte signar dig för du är för stökig. Och som artist, du vet, det beror på vad du vill. Det blockerar en inkomstkälla. Mm. Och för mig, du vet, det här är en business. Ja. Så när jag går in på ett möte till exempel, då ser jag till att, du vet, jag är bra framförd. Jag har bra vokabulär, jag pratar med dem fint. Så inte bara att de lyssnar på min musik, utan de får en förståelse på vem jag är. Mm. Som underhållare och vad jag representerar. Mm. Jag representerar förorten. Men då, så de i Östermalm då? Vad representerar de i Östermalm, vet, när de hör till exempel det jag representerar. När de hör det, då det blir lite mer så här... De förstår inte det på samma sätt som en unge från Rågsved. Mm. Fattar du? Så hur förmedlar du det då?
Alltså, det bästa sättet att förmedla det, det är bara att göra något roligt hela tiden med alla mina släpp. Och därav TikTok-videos. TikTok-videos. Nu jag kommer släppa hela den här TikTok-auran också. Jag vet inte, det kändes som att det var en bra grej att göra med aktiverad, för att jag ville sparka in där den. För att jag hållit på med musik så länge och det har aldrig tagit fart. Så till slut, du vet, jag tänkte, det här är en lösning framför mig. Jag kan bara göra den, fattar du? Och till slut aktiverad var det som tog fart. Så nu det handlar bara om att göra musik som jag tycker om. Jag måste hitta målgrupper som tycker om musiken jag ger ut. Och jag vill alltid göra något roligt med det. Så du vet, en unge från Rågsved och Östermalm ska kunna göra någonting med mig när jag släpper. Fattar du vad jag menar? Jag vill inte vara så långt borta från lyssnare. Mm. För jag är en lyssnare själv. Fattar du? Jag är en konsument av musiken själv. Mm. Så vem är jag och spela het och fattar du den auran? Så jag vill att alltid det ska vara någonting. Men tillbaka till frågan igen. Jag tror att det är en perspektivsfråga det där också. Mm. Alltså hur man har växt upp, hur man har blivit uppfostrad, vilken miljö man lever i, vad man ser när man går ut från sin dörr. Jag tror det där har en stor del av hur du konsumerar musik också. Jag lyssnar på Drake, jag lyssnar på Lil Durk, jag lyssnar på många av de här. Kanske Drake inte värsta gangsterrapparen, men jag lyssnar mycket på drill. Mm. Då det är väldigt våldsamma bars, men det handlar bara om hur du tar det, vet. I slutet av dagen, det är våra känslor som vi spiller på ett beat. Och ibland man kanske går in i studion och känner, vet du vad, fuck de här människorna, yani. Nu jag kanske vill dissa någon, fattar du? Nu jag kanske vill göra en låt som är dansig, nu jag kanske, fattar du? Det är våra känslor. Mm. Men det handlar lite mer om hur folk konsumerar det. Jag tror att folk konsumerar på olika sätt beroende på perspektiv, vart de är födda och sånt. Det är en bred fråga. Det är en bred fråga. Bred du svarar fråga. Väldigt bred, så det kommer vara intressant att bena av. Men det låter vi tittarna från Östermalm och Rågsved avgöra. Exakt. Ja. Vad tycker folket om musiken? Hur konsumerar? Det hade varit en jättebra experiment att kunna veta det. Om man frågar folk om gangsterrappen, typ 100 stycken i stan. Ah. Man frågar 100 stycken från förorten. Mm. Och man... Benar alltså det. Kollar du vet hur folk konsumerar musik. Det hade varit en cool grej att veta också. Det är en svår fråga men väldigt, väldigt bra fråga också. En annan sak som är bra, det var att du kom hit. Tack så jättemycket för att, tack så mycket för att du kom. Se fram emot dina erövringar i världen och liksom all framgång till dig. Tack snälla, det har varit en ära att vara här. En ära att komma tillbaka. Tack. Inshallah. Tack.